Normala fall så skiljer det över 60 mil mellan Lisa Miskovsky och Kalle Moraeus. Men ofta så försöker de träffas och är väldigt bra vänner. Och i jul så kommer de umgås. Telefon, har du talat om det? Väldigt ofta. Va? Nej, men ni snackar men bästa telefon. Vänner vill man ju liksom hänga med. Inte bara prata över telefonen. Ja. Eller? Lisa och Kalle. Det är väl klart vi pratar vill telefon. Vill ses också. Ja, mycket. Ja, vi försöker ses så ofta det går. Mm. Ofta är det då? Ja, alltså... Perioder kan det bli väldigt mycket och perioder blir det liksom ingenting. Så att, Nu blir det en period när ni ska ut och lira ja. Och turnera. Mm. Man får skapa sig liksom tillfällen då man kan ses. Och det är det som är så himla härligt, att vi har musiken också som gemensam nämnare. Så, där. Så då kan man ju se till att skapa sig lite chanser där man kan. Hur tycker du det går med den där grejen att göra? Ja, det är fantastiskt. Tekniken så under på den här skallen, det går inte. Men var det genom musiken som ni blev vänner? Ja. Mm. Jo, det var ju så vi träffades, ja. Helt klart. Vi har ägnat oss några dagar nu att försöka komma ihåg var och när vi träffades, men det kommer vi inte på. Helt svart. Inget minne. Men musiken kanske är en bra grogrund att bygga vänskap. Alltså, musiken öppnar ju känslorna, man kommer ganska nära. Mm. Varandra man musicerar inte så. Ja, absolut. Jo, på turné så blir det väldigt speciellt också för man har ju de här showen, man har förberedelsen. Man sitter och snackar efteråt, man reser ihop. Det blir väldigt, väldigt nära så där. Man lär känna varandra väldigt bra på ganska kort tid. Jag menar, många av mina vänner hemma, de hinner jag ju knappt. Och så när man ses så blir det många, man hinner inte riktigt prata med alla så länge. Men på turné, du har ju tid. Vad är det som du gillar med Kalle då? Det här blir spännande. Jag ska försöka komma på en sak. Ja. Inte synd. Gör inte det. Men det är väl humorn och värmen och att jag tycker att han är väldigt klok. Och sen att vi har så många gemensamma intressen och det är ju som en bonus. Men det är just som människa. Idrotten är allt. Ja, men... Du har den där bilden när ni har tävlat eller tränat i go-kart. Har ni tävlat eller? Ja, alltså det är ingen idé att hon tävlar. Alltså, det är en sak som skiljer oss väldigt mycket. Det är att hon är ju en enda stor vinnarskalle hela människan. Alltså, det är det tävling är det livet liksom. Mm. Är det helt oviktigt för dig då? Ja, fullständigt. Jag har så avsaknande totalt av tävlingshuvud. Jag förstår inte konceptet alls liksom. Hur kan du vara kompis med en sån, Lisa? Nej, men det är jätteskönt att låta mig alltid vinna. Alltså, det är perfekt. Det är Nej, men han är grym på att köra go-kart. Så här, ja, men vi fick ju, och Kalle har ju så mycket bra kontakter också. Så vi hade ju en av Sveriges bästa go-kartförare, självklart som guide och som tränare som hjälpte mig med massa kurvor. Och så vi nötte ju den där banan 100 varv tills mina armar inte orkade mer. Men du vann då? Ja, men jag hade ganska bra tid på slutet där. Det sa till och med han. Ja, nej, men det är Rasmus Mårten som kör STCC-killer. Han sa det ett par dagar till med Lisa och hon hade kört lika fort som han. Så att hon är en superbegåvning när det gäller idrott. Mm. Så är det ju. Det är därför jag är kompis med Kalle. Man mår ju så himla bra för så mycket självförtroende. Nu har jag kört en massa dagar med han, men det spelar liksom ingen roll. För att med den här vikten så får man ju bra om go-karten kommer iväg. Liksom. Nej, jag tycker det är fel på kartan, Kalle. Du ska inte skylla på dig. Skyll på kartan. Ja, vad ska ni göra på turnén då? Vi börjar på fredag. Imorgon så har vi premiär i Göteborg faktiskt på Konserthuset. Och sen åker vi till Trollhättan. Och vi ska ut och spela den här... Ja, det är ju snart juletider. Så att det är ju en jul... Mm. Konsert som vi ska ge, fast vi ska ju naturligtvis spela vår egen musik också. Men vi hade ju det stora glädjen att få spela in 4 låtar förra året. Och Lisa har skrivit en låt som vi ska framföra här som är ju en ny jullåt kan man säga. Mm. Tillsammans med Annika Norlin som också är då från Umeå. Ja. Så här, så att... ja. God jul önskar Lisa och Kalle heter turnén. Låt det nästan som ni ska fira julafton ihop. Ja, men det hade varit en dröm faktiskt. Det hade varit en dröm. Då har du fått surkål eller vad? Ja, då har du fått syrad kål. Syrad kål. Ja. Är du lika mycket upp i backarna nu för tiden? Ja, det är väl inte lika mycket, men jag har varit utomlands någon gång och åkt i Alperna och det gav mig verkligen, det var som tändvätska på hela min känsla för att åka snowboard igen. Det var som att komma tillbaka till sina rötter. Så det är ju ändå ett stort intresse du har också. Snowboard, ja. Men skidåkning, Kalle? Ja, längdåkning. Ja. Det är jag ju helt inne på. Längdåkning är min grej. Jag har ju till och med äran att få reporter på Vasaloppet. Så att,
Det är kul. Jag är ju lite sportnörd också när det gäller vissa saker. Har ni stort lycka till nu då? Tack. Ja, och grattis att ni har hittat Vann också. Det ska bli kul att höra på låten. Ja.